Det är lördag och fantastiskt fint väder. Det blåser visserligen som rackan, men det har jag inte ont av när jag är här i skogen. Och solen skiner. Det är en 6-7 plusgrader. Så det är så varmt så att jag får ta mig vantar och halsduk. En härlig dag. Jag har lyssnat på en podd som är väldigt bra, som jag lyssnar på lite då och då, som heter Pace on Earth. Den handlar givetvis om ultralöpning. Och Johnny och Ellen som driver den är väldigt duktiga ultralöpare och erfarna. Och dessutom väldigt trevliga och sympatiska. Eller i alla fall får man det intrycket ifrån podden. Så att det är kul. Och då blir jag lite inspirerad. Jag lyssnar på ett avsnitt som heter Därför borde alla börja med ultralöpning. Och det blir inte någon ultra idag. Men lite längre i alla fall än jag har sprungit på sista tiden. Och så får vi se riktigt hur långt det blir. Det får vi se senare. En av de saker de sa i det här poddavsnittet av Pace on Earth är att alla människor kan väl gå ut och röra sig en hel dag. Jag är inte riktigt säker på att det är sant, men man kan träna upp sig till att röra sig en hel dag. Och just det där perspektivet att det behöver inte vara springa hela tiden. Man kan ta pauser, man kan gå. Man kan göra det här på olika sätt, rörelsen under hela dagen, även om det i grunden är en löptur. Det synsättet tycker jag är både tilltalande, förlåtande och inspirerande. Och därför så hoppas jag att jag bestämmer mig för att ta en 10 km runda idag. Vilket då blir årets längsta tur. Och jag tror banne mig att jag har bestämt mig för det. Jag är på 3,5 km nu eller någonting sånt. Så att, ja, tror att det blir så. Det är så fint väder, det är så inspirerande. Man måste ju ut och njuta. Nu är jag ända nere vid Dalby och det blir 10 km rundan. Och jag börjar bli lite trött nu efter nästan 5 km. Men det är trevligt. Det är trevligt att vara ute. Det är härligt att vara ute och röra på sig. Det är så himla skönt. Det är det verkligen. Och det är också så att träningen går framåt. Inte jättemycket sådär, men jag ökar kilometerantalet och mängden förbrukade kalorier per vecka och sådär. Så att denna veckan, om jag är ute imorgon också, vilket jag tror att jag är, så har jag väl sprungit eller gått 5 gånger denna vecka. Måndag och torsdag var ett vildag. Så det är kul. Det är kul att det går framåt. Och att den strategi som jag har haft nu
har varit lyckosam. Så här långt såklart. Rätt vad det är så blir jag förkyld och så går det åt pipsvängen igen. Men detta känns bra på alla sätt och vis. Så att, ja. Kul. Kul. En liten lägesrapport. Jag har varit ute i en timme och kommit lite drygt 7 kilometer. Så hade det här varit ett backyard ultra så hade jag varit klar med första varvet med någon minuts marginal. Och sen gett mig ut på andra varvet i princip direkt. Så jag önskar det. Det räcker så bra med de 3 kilometer som är kvar. Och de tänker jag springa på en 25-30 minuter eller något sånt. Jag börjar bli lite flåsig, speciellt när jag pratar. Jag börjar bli lite trött i musklerna också. Men annars är det bra.